Oh, lite annorlunda frågan då. Vilka följande ekvationer saknar lösning? Om vi tittar på A så har vi 4x är lika med 2x. Det betyder att om vi sätter båda led med 2x, varför det? Vi måste samla allihopa som har med x, så har vi 2x är lika med 0. Dividerar med 2, dividerar med 2, så har vi x är lika med 0. Den finns lösning. När x är lika med 0, de är lika. Så kom ihåg att 0 är en lösning. Många elever som blir förvirrade med det. Okej, tar vi. Så har vi 3x, så tar jag med 5, är lika med 2x, så tar jag med 5. Så om vi sätter båda led med x då, det minsta. Sen där har vi båda led med 5. Så har vi x är lika med, den här är 0, den här är 0 också. Och det här är också en lösning. Titta på c. Ah, det här är c. Titta på b istället. B. X är där med 9. Är lika med x är där med 8. Så tar vi båda led med x. Så har vi. Och sen så tar vi också båda led med 9. Så den här är 0. Den här är 0. Så 0 är lika med negativ 1. Men 0 är aldrig lika med negativ 1. Om ni får sådana där. Så skriver ni den här strecket. Det vill säga att 0 är inte lika med negativ 1. Så får ni sådana. Så den här är saknar lösning eller A lösning. Inte A lösning. D. Nu har vi 2x så tar jag med 4 är lika med x är där med 4. Så tar jag med båda led med x är där med båda led med 4. Så att den här är 0 och den är 0. Så har vi x är lika med 8. Finns lösning. E. Så har vi 2x så tar jag med 10. Är lika med 2x så tar jag med 11. Om vi så tar jag båda led med x. Att 2x. Förlåt. Och sen att där är båda led med 10. Så har vi den här är 0. Den här är 0. Så har vi 0 igen. Den här är 0. Och sen har vi. Negativ 1. Som innan, de är inte lika, så det här är A-lösning. Okej, ska vi titta på i F. Här är det F. Så har vi 2x, så tar jag med 3x, är lika med 0. Så negativ 1x, är lika med 0. Om vi dividerar det med negativ 1 med negativ 1. Så försvinner negativ där. Så x är lika med 0. Det är också en lösning. Så de som är lösning är B och E.